Ja, då kommer det sista brevet här från Mikael. Och rubriken låter som följer. Det blir som det blir, så får vi se om det blev som de lovat. Nu vet vi alla sossarna med sitt röriga gäng som inte var överens om nästan någonting överhuvudtaget. Det var bara en sak de var helt överens om och fortfarande är, och det är att hata SD. Även om SD skulle lägga fram ett förslag som alla kunde stå 100% bakom, skulle de säkert göra allt för att rösta ner ett sådant förslag. Fördelen med SD den här gången är att de själva inte behöver lägga fram förslaget utan kan låta någon annan göra det i riksdagen. Och om det går igenom då, men inte före då, kan de ta åt sig även om de spelar spelet rätt, även kallat lite fulspel. Tror det behövs för att vi inte ska bli, nyval tyvärr, för liberalerna är inte att lita på ett endaste jäkla dugg. Men hur som det nu är, det är så skönt att inte miljötalibanerna och koklapparpartiet Centern får chansen att förstöra ännu mer av vårt land. Den här dagen kom nästa glädjebesked, äntligen så blev jag med rödtotten Annie Fjant. Hade inte det skitpartiet varit så starka i Stockholm hade de åkt ur riksdagen, för nästan hela övriga Sverige gjorde de ett katastrofval, lindrigt sagt. Samma gäller miljötalibanerna, de är så många kommuner nästan helt utrotade, men stockholmarna och en del andra storstäder håller dem kvar. Helt obegripligt att någon överhuvudtaget kan rösta på något av de här två idiotpartierna. Hoppas verkligen att de nästa val försvinner för gott och att man kollar på hur folk röstar på landsbygden, för de allra flesta av oss lever i en helt annan värld än av misärerna. Vi är absolut inte emot storstäder, men ibland funderar man på hur ni som bor där är så okunniga hur Sverige ser ut. Man undrar om de som bor där någonsin har funderat på hur hyllorna i varuhusen fylls med, eller hur virket ni snickrar era altaner med kommer dit och varför det kommer. Ja, det är en jättebra fråga. Nu är det så att SD har det absoluta bästa landsbygdspolitik, så nu är det upp till bevis om ni ska kunna fortsätta växa eller gå samma öde till möte som Centerpartiet här i obygden. Hoppas verkligen att ni alla kan sluta oss samman nu och börja se oss alla som svenskar, för vi alla är beroende av varandra och det är hela sanningen. Och slås vi ut här så får det konsekvenser för både stadsbor och efter ett tag. Men just nu känns det hoppfullt och hoppas det känns likadant eller bättre om ett år eller två. Vi håller ihop i vått och torrt, så kan vi få ordning på detta landet och hoppas denna gång på ministrar som har kunskap och vet vad de pratar om, vilket har lyst med sin frånvaro i 8 år nu. PS, käraste balkongmannen, du och alla andra, dina vice-sheriffer måste fortsätta hålla koll på vad som händer, men framförallt vad som inte händer. Men vi kan bara hoppas att vi blir fler, blir mer och mer positiva till vad som händer i vårt fosterland. En annan, helt annan sak, jag älskade era live, men min tanke, han borde ni alla prenumerera på humor, bland annat med allvar. Det var en underbar live. Kram på där rikschefen och klappa katten. Tack återigen Mikael från Bergslagen. Jo, jag håller med dig. Ja, vi ska faktiskt rösta på. Vi ska prenumerera på min tanke. Stefan heter han. Han är värd allt gott. Och jag tycker som du sa Mikael, vi ska stötta honom genom att vi ska prenumerera på honom, tycker jag. Jag gör det. Men ni som inte gör det, kolla honom, min tanke, en underbar människa. Mycket glädje, lugn och fin och trevlig på alla sätt. Så att gör det, så blir allting bra. Ha en fin fortsatt fredag. Tjingeling.